Hej, mitt namn är Kerstin Andersson och jag arbetar på IA Recycling som vice vd och CFO. Vår vision är en värld där inget blir över. En värld där vi slutna kretslopp, varor som återvinns och en värld där alla resurser tas tillvara på ett effektivt sätt. Därför så utvecklar vi lösningar tillsammans med våra kunder och leverantörer för att öka återvinning, förenkla den och få igång en bra återvinning i samhället. Men marginalerna är väldigt små i branschen och det blir gärna komplext i affärsmodellerna eftersom det är kunder i båda ändar och betalningsflödena går åt båda håll. Vi påverkas också starkt av de strukturella förändringarna på marknaden till följd av ökad digitalisering, ändrade materialflöden men också av de legala och politiska förändringarna på marknaden. Våra kunder, de vill inte bara ha smarta återvinningslösningar utan de ställer också mer och mer krav på information och statistik för att kunna arbeta väl med sitt hållbarhetsarbete. Allt det här ställer höga krav på BI som stöd i såväl som strategiska som taktiska och operativa frågor. Eftersom BI berör hela företaget så ser jag det som självklart att jag i min roll som vice vd är starkt engagerad i de frågorna. När vi träffas på beslutsstödsdagen så kommer jag att dela med mig hur vi arbetar med styrning, BI och strategisk utveckling och kopplar det ihop med varandra. Jag kommer också ge exempel på hur man kan förändra beteenden, inte bara den egna organisationen utan även hos kund, genom att delge rätt information. Du kommer också få höra historien om hur ABC-kalkylerna blev försäljning och marknads bästa vän. Jag ser verkligen fram emot att träffa dig och prata om de här frågorna men också dela många andra erfarenheter. Vi ses där!